Idéer på gång.
Har du tänkt att göra någonting för utlandsmarknaden? England och något sånt där? Vi har haft några engelska tejpar nere med på Midem-festivalen som presenterar. Så jag vet inte hur det gick med det igen, för vi har inte pratat, vi har inte fått en besked. Men funkar allting så blir det kanske utgivet. Då är det eventuellt i Japan också, men det är ingen bestämt.